tillbaka till verkligheten. Ja, vi ska leta. Jag har aldrig. Det är så här att ni står på duet, så. Och jag så här, jag kommer att ropa upp en del påståenden. Som till exempel, jag har aldrig gått på bio. Om det nu stämmer att ni aldrig har gått på bio, så står ni kvar. Om det är så att ni har gått på bio, så tar ni ett steg fram. Ungefär så här långt, ungefär en platta kan man säga. Jättebra. Och vi har domare Sebastian där. Ja. Och kommentator Daniel där. Jajamän. Och är ni redo att börja? Jag lyssnar inte på Julia. Du får lyssna. Jag har aldrig fuskat på ett prov. Ja. Ett steg här. Kallar vi det, men vi sa till sträcken. På sträcken, på sträcken. Det är det oss sa. Ja. Ja, det är fint, fint, fint. Nu kan ni se vilka som är syndabockar. Nästa fråga! Nästa fråga är, jag har aldrig rökat cigaretter. Jag har aldrig rökat cigaretter. Ja, det är fyra stycken i täten här. Hur ser läget ut? Alla uppfattat frågorna, för här är rätt så många där bak. Ja. Fortsätt, jag har aldrig pallat äpplen. Aldrig! Ja! Oj, oj, oj! Humman! Sträcket. Humman, du kan kanske förklara hur man vinner. Jo, det är så här. Den som först hoppar ner vinner. Det är jättehjälpigt. Den som först når kanten och får hoppa ner vinner alltså. Och vi fortsätter. Jag har aldrig råkat fisa högt offentligt. Jag måste bara säga, hur känns det att vara nästan framme här vid kanten? Ja, man fick en pistol. Ja, det är vi fortsätter upp. Nästa fråga är, jag har aldrig fått kvarsittning i skolan. Oj, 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 oj. Kommentator, hur ser läget ut? Peter har stått ett steg ifrån. Ett steg ifrån och segern. Stefan har ramt i strecket. Ja, står det där eller där? Någonting mitt emellan. Du står där, ja. Då har vi två stycken här. Kör vi en liten klurig fråga. Du står lite i vägen där, kan jag tycka. Akta så ni inte får läraren över. Ingen trevlig känsla. Ja, ja. Vi fortsätter med lite kluriga frågor. Jag har aldrig... Du. Ja. Får jag bara komma till med en fråga? Ja, visst. Kan du inte ta den? Aha, vänta lite. Den där? Ja, precis. Ska du precis ta den, ja? Vi tänker lite här nu. Jag har aldrig ljugit under spelets gång. Ja. Har du fuskat under spelets gång? Ja, det är nästan, det är nästan. Nära, nära. Nu kommer han. Sista frågan, va? Ja. Ja, det känns redan som att sista frågan. De här har hoppat fram hela tiden. Nu kommer vi till en ganska rolig fråga när det gäller ungdomar också. Jag har aldrig varit så brusad att jag inte kunnat stå på benen. Och Peter är vinnare. Om Peter kommer upp på scen så ska jag hämta priset. Det är en kille som har gjort mest skit under sin ungdom! Jag tycker att det är allt priset här! Priset för att vi
tävlingen är Robinsons Robbans använda kalsonger från expeditionen 1999. Slutom med hälsan och grattis! En varm applåd på vinnaren och lärarna! Tack så mycket! Tack så mycket! Tack! Ja, det var det. Det var helt kul! Nu har han sökt iväg sin pris här, det går inte. Peter, var är där någonstans? Så ja. Sådär ja. Vi får gå och leta. Ja, men... Ja. Jaha. Nej, men alltså vi bara spelar den av Robben eller vad man ska säga. Börjar leda mot ditt slut här, men det är inte riktigt. Nej, det är inte riktigt över än. Just det. Ja. Vad har vi gjort? Vi har en hemlig grej vi ska göra. Den är så hemlig att det är ingen annan som vet om den. Vi har nämligen... Vi får börja skriva ner lite. Eller hur? Ja då! Hallå! Ja, det är fint. Ja. Åter till vårt hemliga projekt här. Tillbaka, ja. Det är nämligen så att vi har övat in ett nummer i flera veckor. Så vi skulle behöva... Absolut. Visste jag om det? Ja, vi behöver riktigt tystnad. Kan vi få höra? Ja, det är rätt så okej. Det är rätt okej. Ja, men ska vi köra detta? Vi kör då. Jag tycker att vi slänger dem. Ja, vad fan. Sådär, nu kör vi där. Ja, då kör vi nu. Ja, vi är redo. Vi trodde väl inte allvarligt att vi skulle dansa? Absolut inte dansa! Allvarligt talat, det trodde ni inte. Jag kan! Nej. Möjligtvis på dansgolvet sen kan du få se oss dansa. Jag visar sen här ute hur det går till. Men... Kycklingdans. Vad säger ni? Har ni varit nöjda ikväll? Är ni nöjda? Det är nämligen så här att kvällen eller vår show är faktiskt slut. Men vi vill tacka er för att ni har varit en fantastisk publik. Tack er för er! En stor applåd till er! Kom igen! Vi är alla snygga i Sverige! Ställ er upp! Alla ställer sig! Så länge vi har tackat Stalle och alla lärare som har hjälpt oss. Och så klappar vi! Danny, jag vet att du har något speciellt. Alla jag vet att du har något speciellt att tacka. Vem är det? Jag vill tacka min mamma! Ser du mig? Och jag vill tacka Gud! Jag vill ha en stage-driver här. Nej, tack inte. Det är så fler nu. Nej. Ja. Vad sa du? Jag ska bara få oss att säga tack! Och adjö! Ha en trevlig kväll!